Ja, vi sitter i det nya utställningsutrymmet, utställningsladan för meteoritstenar, och vi har ju följt med bygget av den. Men den energisidan har ju också blivit förnyad, och delvis har vi gjort någonting om det, men det som hände här under byggtiden, det har vi inte filmat, tror jag. Och du får väl berätta om missödet här, Ingmar. Ja, det var den där gamla vindmöllan som rasade ihop på grund av säkert materialtrötthet, så, och då gick en vinge sönder och det skulle vara dyrt att reparera, så att vi konstaterade att vi inte reparerade den, utan vi gick till försäkringsbolaget och fick ersatt den gamla, och de pengarna som vi fick från försäkringsbolaget så räcker kanske till att få den här nya så gott så nästan utan att lägga till egna pengar, så får vi den på plats. Den här gamla vindmöllen och den här nya nu, var någon skillnad i inköpet? Den här kommer direkt från Kina, den. Och den gamla vindmöllan så var ju egentligen en donation från universitetet. Men den här har vi köpt direkt från Kina. Den gamla så är nog tillverkad i Tammerfors. Ja, det är många år sedan. Och den var ju också mindre. Vingarna var kortare på den, 30 cent kortare, och energin, effekten på den så var ju blev inte så hög som på den här nya. Den nya kan ge upp till över 5 kilowatt. Och det är mera än vad den gamla var. Vi var med när vi sa ta upp den och filma. Men jag funderar på det här med regler och sånt. Hur svårt var det att få den här? Jag minns att den här var det noga med. Den gamla som stod här utanför på taket på energikällaren. Den var ju noga med hur hög den fick vara. Den fick inte vara så hög. Ja, totala höjden så är ungefär samma. Men vi har ju byggtillstånd på den här också. Vi tänkte ju att det är bara ett vanligt att vi flyttar den lite, för säkerheten blir ju bättre nu då den är satt dit ut norrut. Den här gamla var ju här mellan byggnaderna. Så att, men höjden på dem så det är ju inte samma som de här stora möllorna. Masten är 12 meter. Och sen kommer då vingarna på som är då 3 meter. Så den kommer väl upp till 15 meter med högsta vingspetsen. Sen konstruktionen på den här nya så den är ju robustare, och det här vajrarna så är grövre, och sen det var 3 stag på gamla, och här har vi nu 8 totalt. Och nu är det en stålmast. Den gamla var en trästolpe. De här vingarna, är de ungefär likadana som på den förra? Ja, det är likadana, det är bara längre. Lite längre. Säkert också utanpå dem så kan vara lite större. Eftersom generatorn då ger mera så krävs det mera kraft att vrida runt det. I stora vindmöllorna, de flesta av dem har ju växellåda. Men det fanns väl inte varken den gamla här eller den? Nej, det är nog bara direkt. Sen finns det ju som säkerhetsanordningar att om det blåser för mycket så är det elektroniken som bromsar. Så det går för fort runt. Och nu har vi den i dagsläget, och då vi tar den är kopplad in i nätet så är den låst mekaniskt. Så vingarna snurrar inte. Hur är det sen då om de här nya ackorna, den nya akkon också? Litiumackor som vi har nu. Tål det att laddas
när det är full, kan laddningen stå på eller hur sköts det? Det är rätt så invecklad procedur förstås att se till så att inte, alltså regulatorn sköter ju om att inte går in för mycket i det. Men vi använder ju det här strömmen därifrån så att det fungerar som ett laboratorium på samma gång det här. Och då vill ju Hans Lindén som är chef för den sidan att man kan räkna hur mycket som kommer in och hur mycket som används och hur mycket som man lägger i förbrukare. Man har gjort flera olika system så vi har värme i golvet. Sen har vi värme i en kabeldike och sen finns det sån där teknik där som om det kommer in mera än vad vi använder så går det ut i dumpar som värmemotstånd. Och då håller vi ju byggnaderna varm på det sättet också. Just från det gamla så minns jag att det var ett motstånd som då tar bort energi när det blir för mycket. Men innebär det att det kan skina hur mycket så som helst samtidigt som vindmöllan snurrar? Ja, det är ju ett problem då vi har det här. Vi har solpaneler och vi har vindmöllan. Att vi får för mycket energi. Men därför just så har vi det här att vi kan släppa ut värmen i jorden, i diket och sedan i golvet. Det kan helt enkelt inte bara knäppa av så det inte matar in någon ström? Ja, det gör ju det då förstås som inte finns någon ställ till LED till. Då sköter regulatorn om det. Att det tar emot. Batterierna börjar ju inte koka på det sättet och blir överladdade. Den vindmöllen då knäpper det ifrån, det man kan säga att den kopplar bort den då så det laddar inte in något från den. Om det. Ja. Snurrar den på då eller slår bromsen den stopp? Den snurrar nog, ja. Bromsen är nog enbart för om det blir för hård vind. Att det blir riskabelt att hastigheten blir för stor. De här solpanelerna har vi inte gått igenom något program. Det var nämnt om det. Jag vet att vi visade i Sundom TV en gång nämnt om att det blir nya solpaneler. Nu är det upp då det som ska... Ja, det finns monterat nu på Fågeltorn. 4 mot öster och 6 söderut. Och det här är nog vertikalt så att det betyder att vi fångar upp det solenergin när den står som lägst på himlen. Alltså på vinterhalvåret. Vi kanske är där redan. Ja, vi börjar nog vara där nu så att det är ju den här tiden på året när vi har minst av energi. Så vi väntar med spänning på att få det här vindmöllorna igång. När ni la upp den här nu så var du med och skötte och ledde arbetet visst? Ja, vi var många arbetsledare på olika projekt. Men jag var med där, ja. Vad tyckte du om ihopmonteringen av den? Ja, vi saknar en instruktion. Så det var att vi fick tänka ut hur vi skulle göra lite. Och det är säkert beroende på vad man har för utrustning. Om man har lyftar och vi skulle kanske kunna lyfta upp hela på en gång. Men nu blev det att vi lyfte upp generatorn med stjärtfenan först och sen vingarna sist. Så vi var en i gången. Själva stjärten kom också skilt upplyft. Visst, själva den... Ja, stjärtfenan och det här stången så satt ju på generatorn när vi lyfte. Och det här fenan där längst bak så var ju hängd bara neråt, men vi lyfte upp den då sen och skruva fast den. Det var väldigt stor kran som var här. Ja, den var
en av de större, men nu finns ju mycket större kranar, men eftersom det har regnat så mycket så vågade de ju inte köra in här på åkern, utan de stod på Marenvägen, och därifrån var det ju 35 meter ungefär till masten. Men det gick väldigt bra. Så de kunde ha klarat sig med mindre kran om de kunde ha kört in på? Jo, absolut. För det var inte någon stor höjd som det Nej. åkte till. Och så var det skyliften då som du var mest uppe i? Ja. Jag Ragnvald och jag var där uppe och monterade där. Så att, men det var ju, vi stod ju på 11 meters höjd, så var det ju så väldigt högt. Ni var upp med en vinge i gången då? En vinge i gången och satte fast den. Och sen låste vi det i olika lägen så vi fick lägga det som nerifrån. Alltid. Så att vingen hängde rakt ner. Det var en del grejer som skulle på varje skruv. Ja, det konstruerade den här vindmöllan så att man kan lägga de här vinklarna på vingarna i olika lägen. Beroende på vilket område den monteras på. Säkert på sådana ställen där det blåser väldigt mycket och hårt så lägger man en annan vinkel för att inte få överbelast. Så när ni skulle dit första vingen så var det först då en skiva längst ut, en tryckplatta eller vad man ska kalla det, som skruven ska igenom. Ja. Och så en kil, vingen, en kil till och så genom den där bakre fästplattan eller navet och så en mutter bak. Ja. Med bricka säkert. Bricka och låsmutter. Ja. Hur gick det där uppe under höjden att få ihop det där? Ja, det gick bättre än man skulle förvänta sig. Första var lite knepigt, men sen gick det nog bra. Det räckte med 4 händer. Ja. Skulle vi göra en gång till så skulle vi kanske montera ihop det på marken och lägga upp hela vingen vingarna på en gång. Och de tunga vingarna hålla upp när ni skulle montera dem? Vi uppskattade det var 30-35 kilo styck. Men det gick bra i alla fall? Ja, det är upp. Men ni var där ganska länge. Ni var inte vingliga eller yr i bollen? Det är väl som om man har varit på en båt någon tid. Att efteråt så märker man att men inte då tänkte jag på det. Det var inte någon nackdel att det rördes när ni skulle ihop alla de grejerna på? För att den är ju inte så helt stadig som det kvar i. Nej, korgen tyckte jag nog inte var något problem. Det var mera det att vinden, om det var lite vind någon gång så tog det i stjärtfenan och styrde red runt det. Så den hölls inte. För det finns ingen låsning som låser den i ett viss rotation, ja, att hela roterar. Man får inte den till stå still utan den far efter vinden. Okej, men nu är den upp men står det stilla nu? Ja, den är mekaniskt låst nu. Ända tills vi har elkopplingar gjorda och kan ta emot strömmen. Och det väntar du kommer att ske ganska snart? Ja, nu är det fredag och på måndag så börjar vi montering av det här elektroniken där och sen kopplas det ihop under veckan som kommer. Och det här är då höstlovsveckan som vi hoppas på det klart. Och nu vet vi inte om ni som ser på det får se det förrän det är i funktion helt och hållet, men i dagsläget så står den stilla, så om ni tittar ut emot Söderfjärden eller åker förbi så vet ni varför den står stilla nu. Om det här programmet kommer efter sedan det är monterat och den snurrar runt, då vet ni att då är det färdigt och i skick. Tack Ingmar.